Ge mig din fot. Nej, du ska ge mig din fot. Jag hystar. Nej, jag vill hysta. Ge mig din fot. Nej. Nej. Du hörde vad jag sa. Nej. Skynda dig på. Cortex blir arg om vi inte får tag i den. Kom! Var är den? Ja, den måste vara här någonstans. Vad vill ni? Ajå! Där är den. Snabba på! Har ni mattan? Vi har en Cortex. Jag är mycket nöjd, mina vänner. Säg, är du mer nöjd med han än med mig, Cortex? Jag är nöjd med er bägge. Låt oss komma iväg. Men kanske en pytteliten bit mer nöjd med mig än han, så, eller? Kör iväg nu då! Aladdins lampa. Tjuvar, mitt familjegods hade inbrott i helgen. Oj då, vad stal de? Vi kom på dem, men de lyckades ta en persisk matta från matsalen. Såna dumma tjuvar. Det Eckelbäckska godset är fullt av dyrbarheter, bara i mitt rum. Ja, Eckelbäck, jag vet. Polisen letar ännu efter spår, men de har inte stort hopp. Ja, det luktar nog inte illa. Gick det bra? Lyste jag? Ja, nog lyste du. Men jag har inte den rätta doften klar än. Vänta tills du får se det här. Ta tag i änden. En livrem? Ja, ingen vanlig livrem. Se, den går att töja till 30 meters längd. Som ett rep. Den kan vi få nytta av. Ja, om man oväntat ökar i vikt. Jesus, jag är deppig. Riktigt nere. Jag sa att jag är nere. Jag är illa ute. När mina föräldrar kommer tillbaka och får reda på att det var jag som glömde att sätta på larmet. Vilket larm? Trodde inte du skulle fråga. Någon bröt sig in i vårt hus och stal en persisk matta. En gammal släktklenod. Fast jag kan inte fatta varför de inte tog något annat. Det här är en video som våra kameror tog. Åh, får jag se? Nu ska vi se. Jag känner igen dem där. Ja, du vet att de är inbrottstjuvar, eller hur? Ja, visst. Du, Erik, vi ska få din matta tillbaka. Hjälper du mig, James? Det är klart. Vi är väl vänner? Vänner? Du och jag? Erik, ibland måste man sopa ett och annat under mattan. Så att säga. Tracy, Gordon, gå med Erik till de närmaste matthandlarna. Philly och IQ följer med mig. Visst, James. Inga problem. Kom då. Du har rätt, IQ. Nog känner vi tjuvarna. Ja, högerhalv och vänsterhalv. De jobbar för Cortex, inte sant? Ja, och Cortex är säkert på jakt efter mer än mattor. IQ, se efter i datorn. Jag vill veta allt om den där mattan. Få se nu. Det verkar som om Eckelbäcks matta är av en sällsynt persisk typ. Bara tre till i hela världen. Och hör här, två av de tre andra stals nyligen. Kan du se vem som äger den fjärde mattan, IQ? Ja då, det är en herrgård i Sussex. Vi kan fara dit i din bil, James. De slår säkert till här snart. Jag tar med en titt runt. Spännande, Philly. Som en riktig däckare. Jag känner mig som en riktig isbit.
Shh, jag hör någonting. Det är höger och vänster halv. Var är James? Inte vet jag, men de gick just in. Vi har den sista nu, chefen. Vi måste göra någonting. De ger sig iväg. Kom! Snopet, va? Yeah! Var det IQ som skrek, Philly? Ja, han visste inte var du var. Han försökte stoppa dem. Vi går till bilen. Oh, yeah! Hjälp mig, James! Sist, IQ. Du är fri om en sekund. Bra. Ja, det kan du säga. Men Cortex tog den sista mattan. Helt enligt planen. Jag hällde din lysparfym på deras kofångare. Den visar vägen som brödsmulorna i sagan. Och jag som vågade livet för att stoppa dem. IQ, det tillhör jobbet. Hur ska du annars kunna bli en hemlig agent? Kom. Vare mattorna, kommer jag att kunna hitta det värdefullaste som någonsin har tillverkats. Tillsammans bildar deras mönster en karta som visar den exakta platsen, och det här trodde man länge var en myt. Det är en fin bild, chefen. Det är mer än så. Den karta över var i Mellanöstern vi kan finna den stora Aladdins lampa. Ett unikt fynd som gör mig till världens mäktigaste man. Och vi är dina egna tjänare, eller hur, Cortex? Tyvärr, ja. Gör klart för start, vi far genast. Ah, Aladdins lampa. Kan det vara sant? Men om det är, får inte Cortex ta den? Men hur ska vi komma till Mellanöstern? Lätt som en plätt. Pappas flygplansfabrik ligger bara en bit härifrån. Vad väntar vi på? Spänn fast säkerhetsbältena. Jag drar på för fullt nu. Titta, vi har fått en Cortex på vår radar. Följ efter, men inte så nära att de ser oss. Bara en timme tills vi landar. Vad bra, jag fick äntligen fart på TV:n. Det är ingen TV, din dumskalle, det är radarn. Och någon förföljer oss. Håll er. Nej, vi har blivit upptäckta. Han är säkert beväpnad. Bond, ser jag. James Bond Junior. Får se hur bra de kan flyga utan stjärnorna. Åh, planet går inte att styra. Var det stjärnan eller? Jag vet inte, men det skulle i så fall förklara varför vi störtdyker i spiral mot marken. Vi kraschar. Helst inte. Ta på er de här. Skynda på. Men Cortex kom undan. Hjälp mig ut härifrån. Oj, oj. Åh, det är verkligen varmt här. Det finns vatten i reservprovianten. Jag skulle må mycket bättre om det fanns en taxi. Ja, den är ungefär så stor och så här bred. Och den har ett konstigt mönster, ungefär som den där. Är det den, Erik? Nej, det var mer purpur i den. Wow, jag gillar de här. Kan jag köra med heltäckande på surfbrädan? Vad tycker ni om de här? Den här är faktiskt lite lik. Är den från Persien? Nej, det är faktiskt en trasa som vi torkade upp lite mat med från golvet. Sväng vänster där uppe!
Nej, han sa vänster, höger. Ja, jag är höger, du är vänster. Jag vet det, du ska svänga vänster, höger. Kan du bestämma dig? Vänster eller höger? Jag är vänster. Ja, och jag är höger. Hur blir det nu? Däråt! Den hemliga ingången till templet som gömmer Aladdins lampa! Men hur kommer vi in? Fattar du ingenting, vänsterhalv? Hälften så mycket som du, högerhalv. Okej, okay, hur kommer vi in? Genom att trycka på knappen i klippväggen här! Det ser läskigt ut där inne! Kom nu! Den underbara lampan väntar på oss! Det finns inget mera vatten. Vad gör vi? Jag ser vatten och palmer och kallt vatten. Och jag ser en röd sportbil och en CD-spelare i bilen. IQ, du har visst fått för mycket sol. Det är bara en hägring som du ser. Nej, det är ett monster! Nej, den kommer mot mig! Nej! Ännu ett monster! Åh, det tänker äta upp mig! Det var bara en liten ödla, IQ. Du måste vakna upp igen. Men jag såg den och kände. Och jag ser en till där. Och jag ses där en och en beduin på en kamel och han ser elak ut och kommer emot oss. Nu måste du verkligen vakna upp, IQ. Ursäkta mig. Och nu talar den till mig. Och jag måste verkligen ha fått solsting. Är ni tre från det kraschade planet här borta? Ni är ingen hägring. Ja, vi kommer från planet. Jag heter Bond. James Bond, junior. Och det här är mina vänner. Jag heter Lytra och jag följde jeepspåren. Jeepspår? Vilka jeepspår? Det måste vara Cortex och hans skurkar. Åt vilket håll? Däråt. Vi skulle uppskatta att få lift. Där är jeepen. Och där är fotspår. Vi ser efter var de leder. Kan inte jag vänta på er i London? Det är lite sent för dig, IQ. Kom, det är svalare här inne. Av försiktiga! In i kartan finns det en fälla! Vad då? Där tror jag! Hjälp honom! Fort, vi har bråttom! Våra förfäder har berättat många historier om templet som innehåller Aladdins underbara lampa. Cortex har kartan. Allt vi har är hans fotspår. Se upp för fällor här! Vad är det? Du måste ha påverkat ljusstrålen så att någon fälla blir rymdlöst! Hjälp! Hjälp mig ut ur det här! Kan vi inte lämna honom här, chefen? Gräv fram honom! Vi är nästan framme! Deras fotspår är en perfekt ledtråd. Ja, nästan för perfekt. Det är något jag inte gillar med det här. Våra fotsteg skulle ha utlöst den där. Templet rymmer många farliga fällor. Men de tycks inte vara någon match för en smart engelsman. Haha, chefen, titta där. Ångebond är smart, men inte så smart som jag. Kom! Shh, jag hör något. Skynda på, de är mitt i vägen. Spring! En återvändsgränd! Trycker mot väggen! Enligt de här hieroglyferna finns lampan i detta rum. Så bra! Varför sitter den så? Den är till hälften begravd. Det är Aladdins lampa! Detta är vad Cortex ville åt. Vad händer? Tack, James Bond junior, för att du fann lampan åt mig! Mattorna varnade för att ingen skulle överleva den sista prövningen, och det gör ni inte heller! Snart
och då drängs du och dina vänner i den kokande lava nedanför. Åh, vad ska vi göra, James? Lugn bara, vi får hitta på något. Men gör det fort! Ben, ska vi inte stanna för lunch? Vi stannar inte för någonting innan vi har hittat pappas matta. Ja, men jag är ju stört hungrig, ja. Ursäkta mig, men har ni... Åh, det var inget. Hur mycket kostar den? Vad ska du göra med den? Det är ju inte din fars matta. Jag hoppas och tror att han inte ser skillnaden. Tiden lider. Och jag har inte sett Bond än. Han är väl ute på lunch med någon tjusig mö. Åh, jag tror jag testar lampan för säkerhets skull. Ah, legenden berättar att vad du än tänker på så kan det materialiseras i den fysiska världen. Kan man önska sig en isglass, va? Åh, en sån enkel själ. Fastän du kan bättre. Vad sägs? Få se nu. Vad sägs om ett trevligt och stort, starkt monster? Det liknar vänsterhalvs mamma. Hur tar man bort det? Ett mirakel! Det fungerar ju! Jag blir härskare över världen! Jag föredrar solsting framför det här. Vi får dra åt svångremmen. Remmen, ja visst. Om jag bara siktar rätt så kanske den fungerar. Den har fastnat. Det borde gå. Ta tag i mig allihopa. Hoppas den är stark nog. Du räddade våra liv. Det är bara att hoppas att vi hittar Cortex i tid. Titta, han ska just lyfta. Vi måste stoppa honom. James Bond Junior! Nej, det gör jag inte! Nu ska jag sätta dig på prov! Wow! Kom och ta mig! Ta Bond! Vi måste hjälpa James! Jag har den! Använd kristallen vänster hand! Tänk! Nej, inget. Jag gör det. Välkommen pojkar och flickor till cirkus! Nej, nej! Varför en clown? Du clown! Åh, får jag önska ensam en gång? Nej, jag vill önska. Nej, ja. Nej, jag. Nej, jag, ja, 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 ja. Åh, det var den största clown jag någonsin sett. Det här ser ut att bli en jämn kamp. Jag hatar det. Jag hoppas du gillar min vän. Jätteorm! Det här klarar du aldrig. Åh, vad är det här? Kristallen fungerar inte. Vad hände? Vad har du gjort nu? Enkel. Istället för att önska ett bättre monster än du, så önskade jag att din kristall skulle sluta fungera. Tänk på det i fängelset. Nej, nej! Det var för enkelt! Och det hade inte jag tänkt på!
Det är för att du inte är James Bond Jr. James, det är otroligt. Jag har jobbat som den för att få tag i en annan matta. Och så kommer du med den riktiga tillbaka. Släpp ut mig genast, Bond. Nej, har ni sett? Ser ut som Erik är mållös. Han är väl schackmattad?